Hej, Gamergubben här. Just nu spelar jag Rising Storm, Red Orchestra 2 på kartan Apartments. Och ganska strax in i spelet här nu som tysk Rifleman. De allierade, ryssarna eller sovjeten, har just börjat kappa med punkt B. Så det är väl dit jag ska, först och främst, och försvara. Ser ingenting här. Kom da. Klick. Miss. Fick en utav dem. Det är en rysch. Just pressed. Jag vill inte visa mig i fönstret, för då står han på andra våningen och skjuter på mig. Ser du? Jag är på A nu.
Kommer upp för trappan. Det är en nackdel med en rifleman. Man hinner bara skjuta ett skott per minut. Hur ser det ut? De har tagit A och B och vi ska försvara kommissär House. Checkpoint C. Ja, den tog de ju precis nu. Nu försöker jag ju faktiskt vakta den här vägen. Det är fullt där. Nej. Hoppas jag fick någon med mina granater i alla fall. Man har två. Attackade propaganda house. Ska vi inte försvara oss här på C då, eller på D? The Bolsheviks won this time. Nej. Next time we'll crush them. Okej. Okay. Revansch. Runda två. To retake this area. Let them come. Send these hounds back to the devil. Oops, toaletten ska jag inte på. Igen. Oops. Kom inte långt den här gången.
Det hade han precis på kornet där. In i huset med er. Åh, precis ovanför. Så där är jag. Gud, vad dåligt. Nej. Kom igen då. Hjälp mig. Ska försvara punkt D. Den sista. 8 minuter till. Hej. Ja, detta var alltså Axis försvar av apartments. Jag heter Gamergubben. Ska bli kul att se här. 23 kills, 138 poäng. Jag signar ut nu. Tack och hej.